Mastering the Internet. Alltså, vem fan kom på det namnet? Idiot, puffon. Du kunde lika gärna kalla det för typ Evil Plan. Att privatkopiera den motsvarar ungefär 12 barnbok. Barn ska drogtestas utan föräldrarnas tillstånd. Klick! Ups! Nu har det blivit surprise-profil. Skicka Gretelina kuvert till misstänkta. Och nu ska varenda jävel vara för fri tilldelning. Justitieminister och försöker överträffa sitt ex Bodström i efterblivna förslag. Alltså jag tror att brott mot upphovsrättslagen innebär också incest. Privatpartister ofta är unga män. Och våldtäktsmän ofta är unga män. Pedofil, pedofil, killen, pedofil! Sverige är i upphovsrätt. Han är inte jävligt mycket påknullad kuk, tycker jag. Klar din bakgrund, hjälpar! Det fick jag hem, gå hem och lägg dig! Och om du tror att svaret är privatpartiet så måste jag tyvärr göra dig besviken.